Svenska uppfinningar byggde Sverige. Sverige har länge varit känt som ett framstående uppfinnarland. Inget annat land har lika många uppfinningar och patent som Sverige i förhållande till folkmängd. Men vad kan det bero på att just Sverige blivit så framgångsrikt? I den här filmen går vi igenom några av anledningarna till det. Vi berättar om Amalia Eriksson, uppfinnare av polkagrisen, som satte Gränna på världskartan. Och om Amalias livssituation, som kan ha påverkat tillkomsten av polkagrisen. Sen pratar vi om John Eriksson, som är uppfinnaren bakom bland annat den moderna fartygspropellen. Om hur han emigrerade till USA och spelade en avgörande roll i det amerikanska inbördeskriget. Till sist berättar vi om Ninni Kronberg, uppfinnaren av torrmjölken, och hur torrmjölken har revolutionerat livsmedelsindustrin. Vi berättar att svenska militären tyckte torrmjölken var en intressant produkt och att de fick hjälp av grundaren till Electrolux, Axel Wennergren, att få ut torrmjölken på marknaden. Ninnis uppfinning la grunden till det som skulle bli det världsomspännande företaget Semper. Det här och mycket mer får du lära dig i filmen Svenska uppfinningar byggde Sverige